du bodde i Danmark ett antal år, va? Ja, 20 år. Ja, 20 år. Vi går in här, tycker jag. Det var ju en undersökning här som vi bara snabbt kan nämna. Jag ska faktiskt upp det också. The Police hör vi med Every Breath You Take hos morgongänget i Mix Megapol Göteborg. Vi har Sissel Kyrkjebø på besök här idag och vi har snackat lite jul alla redan. Vi har kommit in på julkonserten som du kommer hit med den 12 december. Och så lyssnade vi på Silent Night. Ja. Och hur kändes det? Vi tycker att det är helt fantastiskt när vi hör dig sjunga. Man kommer ju av sig helt. Men hur känns det för dig att höra? Alltså jag kommer lite som på jobb, ja. Det blir så, jag börjar med en gång och tänker, okej, börjar analysera det jag hör och så blir jag, och så tänker jag liksom, ja, den är väl snart slut nu. Ja. vi var lite inne på det innan här när vi pratade innan. Lyssnar du någonsin på dig själv hemma? Typ att, nej men nu drar jag på några låtar så tjänar jag lite extra pengar här under tiden. Nej, jag hör aldrig. Har det hänt att du har liksom varit hemma hos vänner och bekanta och det var så här lite glöggafton sådär, lite innan jul eller lite efter jul och de vill bjuda till och så blir det lite julmusik på och så kommer någonting med dig? Kan det kännas ansträngt? Ja. Ja. Det var kort och gott. Du, vill läsa i tidningen här också. Det är en liten undersökning i Metron idag. Vi är då olyckligast i Norden, vi svenskar. Oj. Och i EU kommer vi på 9:e plats. Norrmännen kommer då på 6:e plats. Mm. Och så ställde vi frågan tidigare idag då, hur lycklig är du på en skala 1-5 ut här i Radioland? Hur lycklig är du på en skala, Sissel? Ja, men jag tror faktiskt att jag är på en 5. Det sa ju nästan alla som ringde. För de olyckliga, de ligger ju hemma och gråter och lyssnar ju absolut inte på det här. Och grubblar. Konstaterade det. Men du har ju, alltså Danmark ligger ju 1. Där är man lyckligast. Och du har ju bott i Danmark i 20 år då. Så varför är det så bra där? Ja, men jag tror, alltså danskarna har ju den här hyggen. Alltså de är ju så glada i att hygge. Hygge, ja. Man ska ha det trevligt. Man, alltså man älskar middagar, man älskar att ha gemensamt och man, alltså. Jag trodde det var hugga, glädje. Trodde jag. Att hugga ihjäl varandra. Ja, liksom, de hugger ner de som är deprimerade, så har vi inga problem. Jag tänker mig lite mer danska som att de dricker öl, röker och går på strippklubb. Och hela tiden säger, nej för helvete. Och då förstår man ju sig att de är lyckliga. Ja, nej. Ja, men det är ju bra att de har liksom skåret högt på lycka. Mm. Du, Sissel, vi har ju en liten utmaning till dig nu. Okay. En liten grej som heter sant eller falskt. Mm. Och det handlar om julen, för du är ju aktuell alltså med julkonsert här i Göteborg 12 december, Lisebergshallen. Ja. Jag kommer att komma med några påståenden och så ska du då säga om det är sant eller falskt. Okej. Okay. Mm. Vi kör. Under julen handlar vi i Sverige i runda tal 12 miljoner hyacinter. Sant. Bra. Yippie. Under julhandeln kommer varor för 400 miljoner kronor att stjälas i Sverige. Stjälas, vad betyder alltså, ta utan att betala. Stil. Det är falskt. Rätt, för man stjäl för 1 miljard. Vad sa du? 1 miljard stjäl de för, så du fick rätt. Under jul. Jag får 4 miljoner, det hörs lite ut. Det tyckte du var lite, En norsk julhandlar. En norsk julhandlar för dubbelt så mycket som en svensk. Det är sant. Bra, vad duktig du är. Ja, det är gud. För 2 år sedan förbjöds den norska silvergranen i Sverige då den ansågs vara brandfarlig då man hittat spår av olja i den. Falskt. Ja. Det var så fort. Vadå, jag tyckte det lät logiskt. Ja, det tyckte jag med. Hon vet tydligen bättre. Ja, uppenbarligen. Här kommer den sista och här har vi ett tillhörande julklipp då. Eller ljudklipp. Jag är helt inne på julen här. Denna låten du ska få höra nu låg i 2 veckor på Svensktoppen i december 2013. Sant eller falskt? Svensktoppen 2013 i juletid då. Är det du som synger det här, Lina? Tycker du att det låter så? Ja, för sakens skull, sant eller falskt?
Jag tror, alltså det, får säga det så, jag har väl lust att säga det var falskt, för det var akkurat det det var. Ja, men du, har du hållit koll på ställningen? Ja, men du var ju fem rätt. Ja, ja, det var ju sju. Fem av det. Jag tror att det var det. Helt wow. Otroligt. Och just att du kunde känna igen att det var jag som sjung med. Ja, men jag tänkte det måste bara vara du. Ja, ja, grymt. Vi påminner om den 12 december då du är här igen, eller hur? Ja, det är jag. Lisebergshallen. Och vet du vad, det var helt fantastiskt i fjol. Jag älskar att komma hit till Göteborg och sjunga. Och vet du vad vi älskar? Mm. Vi älskar när du kommer hit. Åh, tack. Tack för att du kom hit idag. Ja, det är härligt att vara här. Tack, hej. Ja, från uppdatering i Göteborgstrafiken, Mix Megapol, Göteborgs morgongäng. Då är det så att jag fick samtal från Trafikverket och Daniel informerar om att vi har i Götatunneln. När du kommer från Järntorget och ska bort mot Lilla Bommen där, så har de rödmarkerat höger körfält. Det står en bil lite längre fram där. Men just nu är det inte så mycket bilar i staden. Men ta med det i alla fall, ni som laddar på där för att vidare fart där. Annars får de in och ut. När jag har kört här nu så känns det som att morgonrusningen har lagt sig så att staden rullar sitt. Fortsatt då problem med Alependen, och ni kan gå in på trafikverket.se så har ni full koll på den grejen där också, så att man får ordning på det signalfilet under dagen här. Just igenom 15 minuter och tipsa på 150-200. Trafiken med CMS Group, Volvo, Ford och Renault Verkstad och Softresor, skidresor till Hemsedal. Mix Megapols morgongäng presenteras av nextlab.se. Ja, men vi är ju tillbaka imorgon och då äntligen, Peter, då är det... Fördelar och nackdelar. Fredag. Jaha, fredag är jag klar. Det är det du har längtat efter hela veckan. Ja, men... klockan 6 i måndag så har du pratat om det. Va? Det vore konstigt om du inte kommer ihåg det. Det är ju trevligt. Ja, faktiskt. Vi ses imorgon. Hej, hej, hej.